Okej, sista videon. Det handlar om den onda trollkarlen. När äventyrarna till slut har tagit sig, liksom hittat vapen och levlat upp så pass mycket att de känner sig tillräckligt säkra på sig själva för att ta sig över hjältarnas broar. Kanske gå igenom här bergen som är ganska farliga och genom träsket som är ännu farligare. Kommer fram till den onda trollkarlens port här. Så får man möta den onda trollkarlen. Då flyttar man sig till tornets ingång här på en särskild spelplan. Man kan se hur ond trollkarlen är. Man kan ju liksom se det direkt. Och man lägger upp sådana här kort med prövningar i den onda trollkarlens torn. Här blir det inte lätt. Och så går man. Här sker allting under samma dag. Det är inte samma avstånd som ute i den stora världen. Och solen går inte ner så man kan inte använda fluxkristaller för att hela sig heller om man inte går ut ur tornet här. Tar ett träskkort och kanske får möta någonting jobbigt där. Då går solen ner och det blir en ny dag efter det och man kan hela sig. Men det gör vi inte nu, vi kämpar vidare. Så går man här ett steg i taget och hittar den här prövningen. Ah, en ande här som man kanske inte lyckas övervinna. Då går man tillbaka och det står här vad man får för skador och grejer. Kanske man går hit istället för att det kändes som en bättre väg framåt. Ah, en vild demon. Som man kanske vinner mot, vad vet jag. Då tar man bort den. Ploppa. Går vidare och hittar en svart hämnare. Ni ser ju hur onda de är. Fast det är ganska suddigt, men ändå. Där, nu ser man den svarta hämnaren. Fruktansvärt farlig. Med en demonisk yxa. Och så fortsätter man. Oh, golvkrossaren. Jo, man tackar. Från Grymkäfts fällor. Och lyckas man då ta sig fram till onda trollkarlen, då har man vunnit, besegrat onda trollkarlen och vunnit. Här vill man förmodligen följas åt två eller fler äventyrare, annars blir det rätt jobbigt att ta sig igenom tornet. Om man inte är väldigt mäktig själv, och det kan man ju förstås bli om man spelar sina kort rätt. Jag ska säga en sak till om den onda trollkarlen. Det finns här i varje hög med äventyrskort, så jag kan hitta den. Ett kort som säger onda trollkarlen ser dig. Då drabbas man av den onda trollkarlens makt eller kraft. Slå tre tärningar och man har ungefär 50% risk att få backa ett steg i en färdighet. Och det är ju fruktansvärt att göra, så då vill man förmodligen betala fluxkristaller för att slippa det. Man kan inte gå under sitt startvärde för övrigt. Och lyckas man slå tillräckligt högt här så förlorar man bara fluxkristaller istället. När det har hänt så tar man också bort ett av de här korten. Lägger det i lådan. Så det blir färre och färre kort kvar här och det är någon sorts tid som tickar ner. Och sen blandar man om högen med äventyrskort. Och de här ligger ju under, man har ingen kasthög. Men då blandar man om. Och då skulle den kunna dyka upp igen det här kortet då, i nästa drag. Men ju längre tid du lägger i ett område desto större risk att onda trollkarlen hittar dig i sin kristallkula. Det är det. Blir man av med sina magipoäng eller sina kroppspoäng så blir man medvetslös. Då måste någon komma och hjälpa en genom att krossa en fluxkristall kanske. Eller ge mat som är stärkande eller sådana saker. Magi kan man också använda. Det är det. Äventyrsspelet Flux. Hoppas att det blir roligt. Jag lyssnar jättegärna på tankar, förslag och kommentarer och sånt förstås. Vi ses. Hej!